ni såg sist fick ni höra om skvallret från hösten, från pubbarna, festerna, barerna, och ni blev varse att ni nog har koll på er. Lyssna nu noga på våren summering, för lärarna har både Facebook och Twitter och Instagram. Sidan ner. Skolan har varit väldigt kämpig, fast ni fått för enkla prov. Många nya par har bildats, även tid för dansgolvsrov. Ni, hon har klättrat från 20 till 30. Direktören att medan Olivia kysser från olika länder och prickar av skolatlasboken. Hon har redan 8 men saknar Peru. Hej Peru, hej Peru. Ja, det var Skottland, det var Chile, Sydsudan, Katmandu, ja, det var Kina, Ukraina, Kazakstan. Ja, det var Finland, det var Grekland, Argentina och Peru. Ja, det var Burma, även Laos, Nordkorea, kanske Syd. Ja, det var... Men Kalle, lägg av, det har vi inte övat på. Jo, det har det visst. Det är ju alla länder som de killar som Olivia, Olivia har kysst. Kom! Det är fel. Va? Detta som kommer fram i våra sånger är från säkra källor. Vi försökte att helt utbilda, men ibland så slår det strid, skolkas det. Vänta, ert tält är helt. Vår SB2 har varit i Skottland och alla var dyktiga. Ingen fick hångla, men Krille han ville vara. I Skottland så spelades beachvolleyboll på Alexanderplats. Där fick ni erfara markskapital. Selma fick en kebab av en duktig parti. 111 olycksbussar, här har många gråtit ut. Teo krånglade med läget, där tog kvällen slut. Forte han ragga på 50 plus transar. Krille han dricka på rummet och tvingades duscha av vannet. Och har sånt att medan vår mälker tog rollen som ryssen. Och han hände i Valencia, Riva och Spania. Limmar på Mirjam och Oskar han haffar på Emily. Katta kom hem från Madrid full med syn. Har ett jättebra jobb, men man undrar egentligen hur det gick till. Man har hört att hon har nått ihop med sin åldrige chef. Och vi stannar jag.
dejtat med killar från brittiska öarna. Ebba, Amanda och Becka, gå ständigt med Josh. Medan Anna Rospanni, hon knep Alexander i Spanien. Och stjärten och kniven i bröstet blev Ingrid. Det ser vi på julen var kväll.